Eftersom det är 10-årsjubileum så tänkte jag då att jag ska hitta på någonting som jag inte har gjort innan. Och det blir en så enkel grej som att jag har ju varit jättenoga med att alltid ha en helt annan melodi. Jag har aldrig återanvänt någon melodi. Men nu, 10-årsjubileet till ära, tänkte jag att jag kör exakt den som jag körde 2008. Fast med annan text. Det har varit väldigt roligt annars. Men, Born in the USA. Ja, det var inte Born in the USA. Nu ska vi se här. Det har varit lite annat idag som har hänt, så jag har inte hunnit öva. Men jag övade igår kväll och satt en hyfsat. Så, och den här har inte ens hunnit stämma, men nu är det nog bra. Jag vill för er berätta om 92 års kull. De är väldigt många, hela matsalen är full. Jag vill för er berätta om 02 års kull. De är väldigt många, hela matsalen är full. Det är ganska många klasser ifrån C och upp till I. Och nu de alla undrar, vad ska detta bli? Vad ska detta nu bli? Nu får du hjälpa mig mellan varje här som jag inte har hunnit spana in. Vad sitter ni och ser? Här! Ska man skriva något om 9C i denna lilla låt, så bör man nog ha med att Hugo bygger båt. I C går även Elvira, har hon A i allt. I alla fall tycker Isak att bandy är rätt ballt. Tjejerna håller alltid i ordning på Kalle, och Felicia vet hur ett bowlingklot ska tas. Och Kolle glömde bort dolt nummer när han busringde till Klas. När han busringde till Klas. Vad gjorde det? Även ni och det ska sluta, och vi känner en stor sorg. Och Halim, han vet precis vad tjejerna gjorde på Valborg. Och Theo har vi sett hur han bröstkorgen spänt. Och Ellen, så du vet, har Sverige ingen president. Manuela kallar Annell för Annette. Och i Annes mun så är det glatt. Och i tyska salens vägg gömde Brokvist en fusklapp. Gömde Brokvist en fusklapp. Hej! Filip och Jonte gör egna vitsar, och fy satan vilket drag. Och Timmy har stor trut, och Dennis byter lag. Filippa och Ella, de är som ett tvillingpar. Och Linn en stor kärlek till manga-stilen har. I 9E så minns vi stadshusbesökstillfället. Men Felicia, Isabella, Elsa och Agnes gick till stadshotellet istället. De gick till stadshotellet istället. Hej då! F! Ja! Ibland så glömmer Lukas att lyssna, och Josef är inte alltid i tid. Wheel of Doom, älskade Filip, och Mile i Sirepa är på glid. Hanna är bäst på handboll, och vikarien börjar jobba bäst med sanken. Och Sabina i sin vita bil kör slut på hela tanken. Om ni undrar när begreppet klantighet har nått höjden, så måste det vara när Alexandra såga av hörlurarna på slöjden. Hon
slöjden. Och nu är det ju så här. Hon sågade ju inte bara av ett par. Hon gjorde nog av eller förstörde med 20 par hörlurar de senaste 3 månaderna. Och jag vet inte, jag tror till och med hon åt hörlurar på nätterna. Så därför, Alexandra, har jag en liten avskedspresent till dig här. Du får 1, 2, 3, 4, 5 par hörlurar. Räcker det ett tag? Det tror jag inte. 6, 7, 8, 9, 10! Så, 10-årsjubileum, 10 hörlurar. Inte särskilt svårt att skriva 9G's första rim för Kristina och Linnea. De satt ihop med Linnea. Och Haibat är kär i alla tjejer. Och Maja skrattar åt allt. Och att sy ihop en nalle tyckte Errol var riktigt ballt. Alva är vegetarian medans Isak gillar kött. Och Sebastian tyckte i 7:an att Emil i 9H:s suddig var gött. Ja, Sibbe åt upp suddigt gus och gött. Ho! Vad är det som låter? Från 9H man hör ett gast. Jaha, det var bara Star Wars-fanset Andreas som sjöng ut då hast. Tack för elevrådstiden, Almina ett stort ansvarbar. Men mest kommer man att minnas hur Ronny och Ragge med Ellen var. Och Luca han är biff han. Och Johanna hatar slöjd. Och när Colin swishade dricksen, Erik blev så nöjd. För Colin swish blev Erik så nöjd. I! Woo! 9i är klassen som gipsas. Filip på grund av kross. Men vad gipsar Rasmus? Jo, alla armarna förstås. Och David glömmer alltid mappen. Och Ella allt för hästar gör. Och klassen är duktig på kemi. Grundämnet S betyder sugrör. Och Nelly går på konserter. Ska det med Harry bli romans? Och Olle syrra, hon kvadda epan hans. Kvadda epatraktorn hans. Och Janina tog medalj hon. I löpning var det visst. Hon är riktigt snabb hon. För hon springer som en blixt. Hon springer som en Johansson blixt. Ni är alla speciella och vi kommer sakna er. Det är tufft att inse, här går ni aldrig mer. Men nu måste vi kasta ut er med en vänlig liten spark. Och hoppas att ni får en trevlig kväll i Folkets park. Får en trevlig kväll i Folkets park. Thank you.